Hej Isak, välkommen. Tack. Gud, kul att ha dig tillbaka. Det är ju som så att det har ju sällan att jag har blivit kontaktad av så mycket folk som tycker att Isak måste du intervjua för han gör så spännande saker. Sen kan det ju också vara som så att du har en bror som är lite involverad i utbildningen också just nu som har legat på lite extra kanske. Exakt, ja, han vet ju mycket saker jag håller på med, tänkte säga. Så att, det ligger nog lite i det. Och sen också att jag gör ganska många saker. Så det kanske sprider sig. Ja, precis. Ja, jag tror det också. Och vi pratade civil lite här innan vi körde igång. Och jag konstaterar ju att du tog examen någonstans runt 2014. Och du sa, va? Var det inte längre sen? Men jag tycker nästan samma sak på något sätt. Visst, det är ändå 6-7 år sedan sådär. Men du har ju hunnit med fantastiskt mycket på den här tiden. Ja, det känns väldigt länge sedan. Och framförallt när jag häromdagen började fundera på vad har jag gjort sedan jag slutade. Och då kunde konstatera att jag var med och byggde den första e-handeln för Akademibokhandeln. Då kände jag mig jättegammal. Och det är så här, ja, det kan jag säga till min dotter någon gång när hon blev äldre, att jag var med och byggde den första, kom hon tycka att jag är hur gammal som helst. Oj. Ja, men det var direkt efter. Vi kommer dit, vi börjar från början. Du sökte in webbprogrammerare. Jag brukar ju fråga, hade du programmerat någonting innan du sökte in, eller, och vad fick dig att söka in? Jag hade lite erfarenhet, men inte jättemycket. Från början så jag pluggade till elektriker och tänkte att jag alltid gillat att göra saker och så här, och mäcka med grejer. Och då så tyckte jag elektriker, det verkade roligt, så jag pluggade till det. Och där under den studietiden så fick man också läsa någonting som heter styrteknik, som liksom, då är det lite basic programmering för hur man programmerar robotar. Och insåg då att det var mycket roligare att göra det än att dra kabel, vilket det andra faktiskt var. Och när jag insåg det så började jag själv liksom ta några förberedande kurser och sådär. Men insåg att det hade varit bra att ha en utbildning som fångar helheten lite bättre. Och då hade jag också kompisar som hade pluggat webbprogrammerare tidigare och tyckte att det var en bra utbildning. Så att på den vägen var det att jag sökte in till LNU och pluggade då på campus och bodde i Kalmar. Just det. Är du från Kalmar från början? Jag är från Kalmar, eller ja. Dalen, Lindsdal. Ja, till och med det. Då är du här utanför fönstret någonstans. Annars, exakt. Visste jag det? Nej, det visste jag nog inte. Det kanske jag visste. Borde jag vetat. Ja, det får vi prata om mer exakt sen. Var någonstans. Men ja, precis. Du pluggar på campus och en del studenter minns man ju lite extra mycket. Du och ditt gäng är ett av dem, för ni var ju ett sånt här gäng som, jag för mig, och du får rätta mig om jag har fel, men jag brukar säga att vi hade ett gäng som alltid tävlade om att den som kom sist fick bjuda de andra på kaffe. Kan det ha varit ni? Det kan det absolut ha varit. För att jag tror, dels var alla liksom, tyckte att det var något kul vi höll på med. Det var liksom, redan då var det liksom ett intresse. Men också att vi såg det lite som studierna som ett jobb. I vårt då lilla gäng som man blev så hade vi alla efter liksom våra gymnasier och sånt där hunnit med att jobba lite. Och jag tror att det kan varit en nyckel till att vi såg det som ett jobb. Så att vi var där tidigt på morgonen, ibland 7, ibland 8, och satt i källaren där på Kalmar Nyckel var det då. Och det, precis, vi brukar ju prata om att det är ju en framgångsfaktor. Vi ser ju ofta att det går extra bra för de studenterna på campus då, som faktiskt är på campus och jobbar ihop. Därmed inte sagt att det inte går bra för distansstudenter, men det brukar det också göra. Och jag vet ju att ni har hittat lite studiegrupper och så på distans också. Så att, men just för campusstudenter har vi märkt stor korrelation. Jag försökte ju tvinga in min bror på campus, men jag tror han ändå sökte till distans, och sen nu har det väl blivit sig så för,
för de flesta, ja, kan jag tänka mig, att man ändå är på distans. Precis. Det funkar ju bra det också, såklart. Ja, precis, och jag tror att det här sättet att jobba på mer hybridvarianter är nog någonting vi kommer ha med oss. Jag tror inte vi kommer gå tillbaka 100% till så som det var tidigare, utan vi kommer hitta någon form av liksom annorlunda modell för det där. Ja, precis. Hur var det att komma ut? Jag känner att jag ställer samma frågor till nästan alla, men det är ändå intressanta frågor, tror jag, för er som pluggar nu. Hur liksom känslan är när man står där och har tagit examen och sen så ska man ut och börja jobba helt plötsligt? Ja, men det var alltså lite ambivalent på det å ena sidan och andra sidan. Det var liksom när man tror att man kan så himla mycket i början. Så att jag var så här, när jag sökte mitt första jobb så tänkte jag överkvalificerad för det här. Tänkte jag innan. Och jag hade ett superstort självförtroende. Och sen så kom jag dit, och innan jag ens hade öppnat dörren första dagen så bara, alltså jag kan ingenting, vad tror de om mig liksom? Och var jättenervös sen. Och det visade sig att det var väl kanske någonstans mitt emellan liksom. Man har en grund i det här, men man är bara på början, eller i början av sin karriär och resa. Och det tror jag, i alla fall där jag började, så var de flesta redan medvetna om det. Vad var ditt första jobb? Mitt första jobb var som gränssnittsutvecklare, var titeln på en webbyrå som heter Kruna i Stockholm. Så jag flyttade faktiskt då från Kalmar till Stockholm. Och bara där finns det en liten rolig anekdot kopplad till det, var att jag och min nuvarande, eller min fru, som då var min sambo, vi hade bestämt att vi ville flytta till Stockholm. Och därför så nörden i mig tänkte att jag måste göra någonting för att hitta ett boende. Det är jättesvårt att hitta boende i Stockholm om man inte köper någonting direkt, vilket inte är jättebilligt. Så jag byggde faktiskt då en liten sajt som hette Hem i Stockholm. Den finns inte kvar längre, för vi har ett hem, men den hette hemistockholm.se. Och där egentligen jag hade illustrerat två pixelgubbar som var då jag och min fru, och så var det en sån här som skrev ut, den typade ut med djur och allting så här: hej, vi söker boende, vi vill helst bo, naiv som man var, så här, vi vill helst ha minst 40 kvadratmeter, det ska gärna ligga liksom mitt i stan och det får inte kosta mer än 3000 spänn. Och det var inte den sajten som gjorde att vi fick ett boende, men det var nog en av liksom de sakerna som jag kunde visa arbetsgivaren att jag hade gjort, och gjorde att jag fick jobbet. Jag hade lagt in lite fel hantering, och jag hade det här med ljuden, och det var lite så att redan innan jag började så var det liksom det han killen med bostadssajten. Ja, just det, så man får en identitet som är svår att glömma bort, så att man fastnar i min arm smart. Och det verkar ju vara, när jag pratade med dig innan, det verkar ju vara att liksom koncept du har anammat egentligen rakt igenom arbetslivet så här långt, att hittar du ett problem, stöter på något, så löser du det med kod, eller har jag fel? Ja, nej, men väldigt mycket så. Alltså, jag tror att både alltså, det är lite kreativitet och nyfikenhet, och sen att man liksom, ja, men går det att lösa, varför inte liksom? Då brukar jag ofta göra det. Sen är det inte alltid kanske den snyggaste lösningen. Den där, skulle jag kolla tillbaka på den bostadssajten till exempel idag, det kanske inte var den snyggaste, men den gjorde jobbet. Och det är lite det jag liksom brukar idag när man pratar kanske med mer juniora utvecklare, liksom, att försöka få fram det, gör saker liksom, och släpp det. För det kommer gena sig. Det är så lätt att fastna i det här att man sitter och bygger saker. Jag hade kunnat vara lite kul för mig själv, men hade aldrig lanserat den, så vet jag inte om jag hade fått jobb. Kanske jag hade fått ändå. Och, ja, det går igenom väldigt mycket, såklart. På Kruna, men där jobbade du. Du har ju varit på Akademibokhandeln, Spotify, Handelsbanken, Riksdagen, tror jag, lite överallt. Alltså, yep.
berätta, hur såg en dag ut? Vad gjorde du mer specifikt? Liksom, vad du kodade du backend, frontend? Du sa att du var grafisk, eller nej, du sa inte frontend, ja, du sa grafisk. Det kallades för gränssnittsutvecklare, men jag tror att det är det som man säger är frontendutvecklare. Sen har väl det under den här perioden liksom blivit mycket bredare än vad det var då. Då var det ju att man, när jag började så var det liksom, man kör lite HTML, lite CSS och sen kanske så langar man på lite jQuery var det ju då typ för att få någonting att hända. Så jag satt som frontend-utvecklare och jobbade egentligen flera olika liksom, projekt parallellt kunde man ha. Jobba ett par timmar om dagen på varje och då kunde det vara alltså, som akademibokhandeln i det exemplet så var det då att kunna, eller de skulle göra en webbshop. Egentligen så började det till och med ännu mindre att vi bröt ner det där problemet för de hade egentligen, om jag inte minns fel så tror jag att Bokus var deras liksom webb. Och de tyckte att folk skulle gå till butiken. Så vi började faktiskt med att göra en enklare version, att man kunde reservera böcker på webben och sen gå till butiken och hämta dem. Och sen så märkte man ganska snabbt att det var hyfsat populärt. Vi borde nog bara slå på en köpknapp också. Och då var det ju liksom en dag där kunde ju vara att skriva HTML för den här butiken och göra då använde man inte så jättemycket bibliotek då. Vi hade väl någon Redux liknande state för att hålla varukorg men annars så var det ren JavaScript som jag minns det. Och sen var det ju i ett team då där vi jobbade. Det var backend-utvecklare, frontend-utvecklare och det var designers, både UX och UI-designers och projektledare, och då hade vi till och med testare och QA-personer som satt och testade det vi gjorde. Och där ska vi kanske inte så mycket tester själva. Sen en dag med riksdagen kunde vara helt annorlunda, för där är helt andra krav på vad tillgänglighet och så här, där ska man liksom, där behöver man ha en viss nivå på att, för att alla ska kunna tillgodogöra sig det som finns på sajterna. Och i det fallet så jobbade jag med både lite med ett intranät för de som var på riksdagen, men sen har riksdagen lite andra sajter, så jag satt med någonting som heter EU-upplysningen som skulle upplysa folk om EU. Och satt och knackade lite där. Och sen så i de flesta, förutom akademibokhandeln, så det var mycket .NET backend och Episerver jobbade vi med då i alla fall, som CMS. Det tror jag det är så att många myndigheter och så stora företag som fortfarande använder det. Och frågar mig inte varför. Hur länge var du där? Det vet nästan du bättre än jag tänkte. Nej, jag skrev inga årtal här. Men det var ett par år. Två, tre år kanske. Ja, då hann du landa i den rollen i alla fall och känna på det här. Att kanske var, även om det kanske inte var en ren konsultbyrå, så var det ändå ganska mycket konsulting. Ja, men verkligen. Det är väldigt många olika projekt. Så vill man liksom testa på många olika saker och många olika branscher, så är det ju en fantastisk möjlighet att liksom hitta en väg. Och också om man liksom, alltså jag kunde ju sitta och också rita databastabeller eller liksom göra en del backend, men det var inte min huvudsyssla. Men att man kunde hitta en väg i det, eller ta ett samarbete med en designer, eller liksom, då kommer jag ihåg att vi gjorde mycket prototyper med HTML och så här, att då fanns det inte riktigt samma liksom InVision och Figma och Sketch och allting där man kunde göra klickbara prototyper direkt i de verktygen. Utan då gjorde vi det själva, enklare prototyper som vi kunde testa. Liksom, för att det gick snabbt. Sen efter, att validera idéer. Precis, ja. Efter Kruna, jag tränar på det där namnet, Kruna. Så valde du att gå vidare och då hände lite spännande grejer, berätta.
Ja, precis. Då jag visste, jag hade förstått att jag ville jobba med någon produkt. För att, som jag sa, man får jobba med väldigt många olika saker på en byrå, men ibland kan det också vara frustrerande när det är många saker som håller på samtidigt. Så jag var lite så här, jag vill göra en sak. Sen var jag lite sugen på startup-världen. Och av en händelse så, och det är också egentligen kontakter via jobbet då som jag hade där, så kom jag i kontakt med en tjej som hade en idé om att hon ville göra en accessoar i form av en rörelsesensor. Och hon hade prototypat det här lite med lera hemma i sin mammas kök, men hade egentligen inte mycket mer än en idé. Och på byrån där jag var så hade jag en kompis som hade flyttat till USA, för de hade fått anställning på Apple. Hennes man och kille hade fått anställning på Apple. Då så när hon var tillbaka och skulle säga upp sig, så hade hon träffat den här tjejen i USA som skulle göra den här rörelsesensorn. Och då så sa jag, men säg bara till om ni vill ha lite hjälp, jag kan säkert hjälpa med någonting i alla fall. Så jag gjorde det faktiskt parallellt fortfarande. Jag slutade inte bara sådär, utan jag gjorde det lite parallellt. Och det jag började med var så här, de hade en splash-sajt, eller liksom bara en sån här där man samlar in en mailadress och säger snart kommer vi lansera någonting. Fast det fanns ju ingenting bakom det egentligen. Och på den splash-sajten så fick jag frågan, finns det några förbättringar man kan göra här? Och första kvällen så satte jag ihop någonting. Det där var en hel A4 med liksom så här, ja, ni borde göra det här för att den ska bli snabbare. Och när jag då hade den här förslaglistan, då fick jag också sen frågan, skulle du vilja göra det? Och det tyckte jag var superkul, så att, ja, absolut, jag bygger en sajt. Och fick med förbehållet att jag själv fick välja tekniker och kanske inte göra den snabbaste enkla lösningen då, för jag ville ha det som ett litet experiment. Så för att bygga just den här första sajten, så gjorde jag, så då satte jag upp någon sån här React-grej och jag byggde ett eget headless CMS med Python och liksom meckade massa. Jag overengineerade den där sajten som bara levde i några månader. Och parallellt så höll vi på då att ta fram en produkt den finns säkert i vissa butiker fortfarande idag, men det är en liten rörelsesensor som inte är helt olik i alla fall den här nya AirTag som Apple släppte häromveckan. Jag kan visa, vi har en liten, så här såg det ut. Företaget heter Stilla och Just produkten det. heter Stilla Motion. Det är en liten knapp då Formen känns ju igen. som, ja, den är i alla fall rund, Ja. så mycket kan man väl säga. Sen var ju vår take på det var ju, den har en liten accelerometer i sig, så vår grej var att den skulle reagera på rörelse då. Men den har ju även blåtand, så den kan liksom prata med en telefon, och då kan man ju med hjälp av telefonen tracka saker. Men framför allt rörelsen, så man kunde lägga den på sin väska eller i en jacka eller så här, någonting man ville skydda, och så fort den rörde på sig så kom det ett larm till telefonen eller Just det. Nu när du till en säger det, så smartwatch. det känns som att man har läst om då för ett antal år sedan. Jag känner igen detta Ja, jätteväl nu alltså när du säger det. Det känns som det var lite omskrivet ett tag. det var jätteomskrivet, och alltså först och främst så hade vi, när vi skulle lansera då, så lite mer i marketingsyfte, så gjorde vi en sån här Indiegogo crowdfunding-kampanj, typ som, jag kommer inte ihåg, Kickstarter heter det andra stora. Så att där liksom validerade vi lite att ja, det finns en efterfrågan. Vi hade betalande kunder då i 53 länder, men vi hade redan påbörjat liksom vägen dit med att ta fram den här produkten och sätta upp allting som behövs. Det är jobbigt och svårt att göra hårdvara. Det ska vara både det här lilla chippen och hur sätter man ihop det här, alla delar som behövs, hur ska det vara billigt, liksom få alla delar så billigt som möjligt. Du ska ha någon som skriver kod för firmware, du ska ha
kod. Du kanske ska ha någonting som, där det ska säljas. Den ska göras. CE-märkningar, grejer. Ja. Ja, bara det är en process i sig, kan jag säga. Men oerhört lärorikt för en som inte har sysslat med det där innan, kan jag säga. Så det var liksom CE i Europa och FCC tror jag det heter i USA. Och sen så alltså hela den här kedjan med i fabriker. Jag tror vi hade 4 eller 5 fabriker i Kina som liksom gjorde egna eller separata delar, så någon gjorde liksom själva plastgrejen och sen var det någon som gjorde förpackningen och någon sån här assembly som liksom paketerade ihop allting och sen så det var en hel kedja med grejer. Men det absolut så var det vi var i många medier om just det här, den här produkten. Hur var det att jobba på en, alltså det borde vara drömmen för många att få vara med i den här startup, liksom att få jobba i en riktig startup. Nu i Stockholm, många drömmer om San Francisco kanske. Hur var det där? Alltså det är ju, jag älskar ju den här världen när det händer saker hela tiden och det är liksom folk som drivs av sina idéer. Jag tyckte det var fantastiskt. Alltså, det är klart, det finns ju mycket där man har en liten bild av hur det kan vara och mycket av det kan ju stämma liksom, när man är på så här coworking space och det är pingisbord och det är liksom det, ibland kan det tendera att kanske bli lite väl mycket lek men det är fantastiskt rolig värld att vara i och många inspirerande personer som man kanske inte innan trodde man skulle träffa på. Och det kan liksom, ja, som jag landade där då i Kalifornien och vi hade, som jag visade den här förpackningen, det var ju också så här, det är ett så typiskt startup-värld, men då medgrunden som jag hade, hon på ett event träffade på en som har varit förpackningsdesigner åt Apple tidigare. Och han kunde ju förklara vilka papperstyper man skulle använda och vilka fabriker. Så det slutade med att vi landade i en fabrik där det bara var vi och några stora företag som en liten startup. Så ja, det är super, super lärorikt och jättekul, måste jag säga. Men det är också mycket, mycket jobb, ska man vara medveten om när man ger sig in i startup-världen. Det är kanske inte bara då, så min uppgift var inte bara att sitta som utvecklare. Utan det blev ju mycket annat, vara runt på olika event, se till med de här då olika CE-märkningar och allting det ska till. Försäljning. När jag slutade så hade vi... Då hade vi gått ifrån den här lerprototypen som Elin hade gjort till att vi faktiskt fanns i, när jag slutade fanns vi i AT&T's butiker i USA. Det är väl motsvarande Telia fast x antal gånger större i USA. Och i Sverige så fanns vi på Designtorget. Och sen efter det så vet jag att det har funnits också på Mediamarkt och Elgiganten och så här. Ja. Det är en resa i sig. Japp. Och ja, sen är det väl som det är kanske inte vattentäta skott här att du lämnar det ena och går över till det andra, utan det kanske flyter ihop lite. Men efter Stilla så står det i alla fall på ditt CV ICA, apputvecklare. Japp, det stämmer. Då var det faktiskt som webb då började jag. Då hade jag ett bolag själv sen innan, för det funkade bättre med det här amerikanska bolaget som jag jobbade med. Så att jag hade ett bolag och tänkte att jag vill prova på att konsulta lite. Så då hamnade jag på ICA som konsult via mitt eget bolag som webbutvecklare, där vi skulle ta fram en tjänst för matsäkerhet egentligen för butikerna. Kanske inte... den mest matsäkerheten får du nog utveckla. Exakt, det var det. Det finns mycket regler, lagar och regler kring matsäkerhet när man driver butik, och det gäller liksom hur länge får en sallad ligga framme, eller hur liksom, det finns
man måste kontrollera det där. Och sen då hade man, innan den här tjänsten, så gjorde man det med papper. Man gick runt i butiken och så tittade man hur länge har den här legat där. Och sen så drar man ett streck typ och skriver datum. Och, vi gjorde ändå en digital tjänst där man med en mobil skulle kunna gå runt och göra det här. Men också få in lite, nästan som en to-do-app där man skulle få in lite dagliga, för att det är ingen, kanske inte den roligaste uppgifterna att gå runt och titta på hur länge någonting har legat framme. Så hur kan vi få in det här i liksom saker jag behöver beta av som har med allting annat att göra också. Mm. Så då var det, jag kom in som då React hade man börjat använda då. Skulle göra lite komponenter så egentligen som någon frontend person och under den perioden som jag var där så det blev bredare och bredare, så att jag när jag lämnade sen så då var jag ansvarig för design i det projektet som jag var i. Jag jobbade med frontend och hade också likadant där ritat lite databastabeller och skrivit lite, om man nu, jag vet inte riktigt var gränsen går mellan backend och frontend längre, om det är liksom, då körde man Node. Ja, så att jag hade ett mycket, mycket större ansvar än vad jag hade från början. Mm. Hur såg det dagliga arbetet ut där? Jag, då misstänker du jobbade i ett team. Fick ni liksom tickets ni skulle göra, eller hur fördelar ni arbetet? Hur liksom... Ja, precis. Så att då... jag försöker komma ihåg. Men nästan alla projekt jag har jobbat i har ju haft någon form av projekthanteringsverktyg, om det så har varit Jira eller Trello eller vad det har varit, där man har försökt samla olika krav eller features som har varit lite kanske mer övergripande. Och sen så ofta, ja, det är samma sak där, de flesta projekt vi har jobbat i sprintar, men olika perioder från företag till företag, men att man jobbar i 2 veckor eller 3 eller 4 och har ett mål med de sakerna man ska göra på de här veckorna, och sen så utgår man ifrån den här listan med krav som då har kommit från någon form av kravställare, om det är en kund kanske när man jobbar på byrå, eller om det är internt så kanske någon produktägare eller liksom någon som styr i vad som ska göras. Och sen bryts de här ner till mindre delar då för att göra problemen så små som möjligt. Att man inte bara, vi har en feature och jobbar på den i 4 veckor och nu var den klar. Mm. Utan att man hela tiden kan se vad som händer och på de här små delarna då kan följa upp vem gör vad, och ibland vissa estimerar med tid och andra gör det inte, och en del väljer att göra det med andra måttenheter, small, medium och large och vad allting kan heta, och det finns allt möjligt, men för att egentligen enkelt få en överblick. Jag skulle säga det är mer vanligt också för kanske större projekt. När jag själv gör saker så jag gillar att ha struktur på det, men det får inte gå till överdrift heller, utan man börjar enkelt, märker man att man har behov. Jag brukar säga, jag har en kompis som jobbat som marknadschef på Google, och de använde Google Sheets för projekthantering. Alltså skriv in vad som ska göras och sen så typ gör den grön om den är klar. Så jag skulle inte, om jag skulle gjort min den här sajten för att hitta ett boende, då hade jag kanske inte haft ett projektverktyg för det. Precis. Hur stor är du, var inne på det här med uppgifterna, man tar sig an. När blir det för stort, tycker du? Går det att säga? Alltså, dels så tror jag, det är jättesvårt att säga. Men jag tror dels att när det börjar involvera flera personer som behöver jobba på samma uppgifter, då är det nog läge att börja se vad som händer. Men det ska ju liksom tillföra någonting, och det är viktigt att i så fall alla bidrar till det, för att det känner inget syfte till att bara ha den här listan och sen så är det en som är inne och drar lite i den där och flyttar mellan olika kolumner.
För det är väl också i alla fall på flera av ställena som jag har varit så man brukar dela upp det i kolumner att det här är sakerna som ska göras och man har en backlog som man kan prioritera där den är i prioriteringens ordning som man kanske gör via någon form av grooming eller liksom någon gång i veckan eller någon vecka innan man har sprintplaneringen vad man ska göra, går in och filtrerar i den här listan och sen så har man en det som är på gång. Det när jag liksom, nu ska jag ta en uppgift, då sätter jag att den är nu håller den på. Sen så kan jag flytta den vidare till ett steg som är redo för testning eller att den är klar eller redo för deploy. Och sen så försöker man få alla att hamna i kolumnen längst bort innan sprinten är slut. Mm. Vi fortsätter på din resa. Vad bär det här? Du har ditt egna företag, du konsultar mot ICA. Vad hände sen? Ja, jag var en sväng på... Jag har konsultat och hoppat mellan lite olika korta uppdrag. Jag gillar att testa nya saker, så att när det är lite korta uppdrag, det brukar fånga min uppmärksamhet. Jag tycker att det är kul att få... och se ett nytt. Så efter ICA så var jag en sväng på UC, kreditbolaget. Men jag jobbade inte med någon kreditskårningsgrej där, utan jobbade med ett internt API-projekt för att UC sitter ju på mycket data. Och man behövde samla det här för att kunna veta vad man har och internt kunna förstå liksom allting som finns. Vi byggde en API-portal som man då internt ska kunna nyttja för att veta vilka data man har för att kunna bygga nya tjänster till exempel. Mm. Och där var det ju också lite liksom kom in som någon form av, då hade jag haft lite erfarenhet av Shopify faktiskt. Jag hade hjälpt en kompis och byggt en webbshop i Shopify. Så att den erfarenheten hjälpte mig vidare att få det här. För att den API-portalen de tittade på använde LiquidScript. Som är liksom ett templating-språk som man använder, som Shopify har tagit fram. Så de använde inte Shopify, men de använde en tjänst som använde deras template-språk. Och då hade jag lite erfarenhet av det. Så då passade jag ju bra för den rollen. Och då började jag som bara egentligen rita ut olika sidor i också igen HTML och CSS och liksom få det grafiskt okej. Och där fanns det egentligen ingen som hade designat någonting, så där fick jag själv göra design för det här. Och det slutade också med att jag blev någon form av UX-person som fick jag gjorde användartester, så att jag liksom satt ungefär som du och jag nu, fast jag satt och tittade när du testade min app och gav dig uppgifter, så här, gör det här, och sen så skulle jag liksom följa, kunde de utföra den här uppgiften om de hamnade på den här startpositionen då. Och sen utvärdera det, bygga om och så vidare. Hur strukturerad var du i det arbetet? Hade du liksom skrivit ner tydligt vilka use cases som du skulle liksom behandla, eller hur hanterar du en sån sak? Ja, men det hade jag gjort. Absolut. Så jag hade ju ett par liksom mål då, eller use cases där användaren skulle utföra en sorts uppgift som var det som kanske var det mest kritiska i ett fall. Kunde det vara, förstår användaren hur man får tag på en API-nyckel, och då kunde uppgiften vara att här du kommer till den här inloggningssidan, du ska hitta eller liksom ta reda på vad är API-nyckeln för att kunna nyttja det här API-et. Och då följa den vägen liksom, och registrera dem ett konto eller och när de väl hade, om de registrerade konto, vad tog de vidare vägen sen, och finns det saker jag kan göra för att förtydliga det här så att man inte behöver göra det på ett sätt som blir svårt för användaren att förstå. Mm. Driva eget då? Du har ju drivit eget i flera år. Hur är,
Hur är det? Är det mycket jobb? Jag tänker så här, ekonomi, bokföring. Du har kanske till och med lite anställda på och så där. Ja, nej men det som allting annat, det blir vad man gör det till. Och det finns hjälp att få. I början så, för att jag är lite intresserad av sånt där, tycker sånt är lite spännande med ekonomi och allting. Så att jag, första åren så, då skötte jag det själv med bokföring och så. Men då var det inte heller lika mycket som det sen började bli när man får flera uppdrag eller börjar göra lite, ha andra verksamheter som har mer både inköp och man får in lite fler fakturor. Och då kom jag till en gräns där, ja, men nu vet jag att jag kan det här, jag har gjort det här i några år, och då så anlitar jag en person som löser det där åt mig, så har jag ett mindre problem. Så att just nu som egen så jag har ju ett par olika bolag faktiskt. Men gällande konsultandet och sådär, så brukar jag sammanställa varje månad mina det som kommer in och det som går ut, och sen så skickar jag det till en revisor som bokför allting och fixar det som behövs. Men i en annan del av i ett bolag där jag har anställda, så då har vi ett system som sköter allting i stort sett automatiskt. Du har aldrig, du tänkte aldrig tanken att jag kanske borde skriva mig ett eget bokföringssystem? Det har nog slagit mig också faktiskt. Faktiskt, men sen även om jag tycker det är kul att bygga saker, så om jag bygger saker så brukar det oftast vara för att jag tycker att det saknas någonting. Just när det gäller bokföring, då finns det så himla många bra. Och jag brukar i alla fall börja i den änden att om det finns någon som har gjort det här innan, ja, då använder jag gärna det. Märker jag att det passar inte mig eller funkar inte mig för mitt behov, ja, då kanske jag bygger något eget på sikt. Men jag brukar gilla att jacka i olika saker till en början. Då kan man också få upp lite speed och testa saker. För det är väl också, om jag ska återgå till det som vi pratade om lite i början, att jag tycker att man ska försöka släppa så mycket saker som man bara kan. Alltså inte bara sitta på, om det inte nu är det man testar, att sitta och bygga verktyg för sig själv. Men om det inte är bara för sig själv eller att någon annan kan ha nytta av det, så skeppa skiten. Ja, men faktiskt. Och det är ju ett, alltså, tror jag, generellt utvecklat problem att man inte gör det. Och det är ju inte jättekrångligt. Och det är framförallt som ny utvecklare skulle jag säga att det är så otroligt lärorikt att ta det hela vägen. Att bara sitta i sin utvecklingsmiljö och sitta och ha byggt någon app som man kan dra igång på localhost. Det är ju såklart väldigt bra bara det. Man lär sig så jättemycket mer av att okej, jag behöver upp på en webbserver kanske. Hur ska jag lösa det här med olika, om man nu börjar prata allt med sån här continuous delivery, och hur ska jag lösa det? Jag behöver koppla en domän. Hur funkar det med olika DNS och allting sånt där? Och vad, om jag vill ha en subdomän, och vad är det för olika records? Liksom, allting det här som man kanske inte får om man bara drar igång en webbserver. Och sen tycker jag man ska vara stolt över sina projekt. Så att bara ut med det. Det är inte alltid det är de bästa projekten som man lanserar första gången, men då finns det ju all möjlighet i världen att få feedback och förbättra dem. Ja, vi har varit, det är en lång resa här, vi var på UC. Mentimeter, nämnde du det, att du var där en sväng? Ja, det var också en... Där var jag också ett år ungefär, och kom in där egentligen för att hjälpa till med en migrering från, man hade där då använt för sin webb egentligen, det som är marknadsföringswebben eller vad man ska säga, där folk hittar till tjänsten. Det var en tjänst byggd med Gatsby,
Och där skulle man göra en migrering och byta över till Next.js för att få lite fördelar av att ha en runtime bland annat. Då kom jag in i ett projekt där man skulle byta ut det här helt enkelt. Och ta React-komponenterna som var skrivna i Gatsby och försöka få dem att funka i Next-världen. Mm. Jag var inne där i ett par månader och körde det tillsammans med faktiskt då Kristoffer som jag pluggade med på webbprogrammerare som är anställd på Mentimeter. Och sen också ett litet projekt för att utforska möjligheten till att lokalisera eller alltså finnas på flera språk. Så där var jag fram tills egentligen i början på det här året, och parallellt kan man väl säga förra året så startade jag en ny tjänst som är lite inriktad på företagsuppgifter, och det var det kom väl sig så att jag hade tjänat ihop lite pengar i mitt konsultbolag och tyckte att det var tråkigt att de bara låg där på ett konto. Så jag ville investera lite och hade då faktiskt tänkt att köpa lite Facebook-aktier, för att jag tänkte att det kommer nog gå bra. Men hade skaffat ett företagskonto på en bank och skulle klicka på köpknappen. Och när jag klickade på köpknappen så fick jag veta att man behövde någonting som kallades för lejnummer. Jag hade ingen aning om, jag hade aldrig hört talas om vad lejnummer var. Det lät ju jättemärkligt. Vad behöver jag det? Men då så jag googlade lite och sen så hittade jag ett svenskt företag som kunde fixa lejnummer, och det stod att det skulle ta 5 minuter. Det tyckte jag var helt fantastiskt bra. Då kan jag ju köpa mina aktier om 5 minuter. Men det var formuläret som tog 5 minuter att fylla i. Det tog en vecka innan jag fick den här koden. Och ja, då går ju min hjärna igång liksom. Och koden i sig är ju en 20-siffra. Eller siffror och bokstäver, så en kod, och jag tänkte att den strängen kan ju inte vara jättesvår att generera, det borde i alla fall inte ta en vecka. Inte så mycket så, manuellt arbete kan man tänka sig som krävs liksom. Nej, man tycker ju inte det, så jag och en kompis som hade upplevt samma problem, vi hade egentligen bara, det var under tiden på UC, vi hade tänkt att ta en lunch och catch up lite, vad händer, och pratade om det här, och det var precis i början på corona och börsen hade precis börjat falla och bara, ja men upptäckte du också det här med lejnummer, det var så konstigt, och då hade han märkt samma sak, så bara, men ska vi inte bara se om vi kan bygga det snabbare, och sagt och gjort, så några veckor senare så lanserade vi vår tjänst, och då hade vi ju försökt få bort de flesta manuella processer som vi hade kunnat identifiera i alla fall. För det första så började vi kunna ta betalt med kort, så vi integrerade som Stripe. Det hade inte den då i alla fall, som var den enda vi såg. Och automatiska, liksom, där det behövs kontrakt så kunde vi skicka, hade vi dragit in Scribe så att det kan skickas ut automatiskt. Vi får avstämningar när de är signerade och... Så allting vi kunde steg för steg gjorde vi automatiskt. Och nu så levererar vi de här numren. Om det är en nyregistrering av ett nummer så tror jag det snabbaste vi har gjort det på är 1 minut. Och då är det ändå ett litet manuellt steg fortfarande som krävs. Som är av en extern part, ska sägas. Så än så länge har vi inte kunnat få bort det, men... Snitttiden brukar ligga på under 10 minuter, och då är det inte att fylla i formuläret, utan då är det tills att man har fått sin kod. Ja, men kul. När lanserade ni? Ja. Vi lanserade i maj, tror jag det var, förra året. Och är idag ett team på 5 personer. Som... Där ungefär hälften av oss jobbar med enbart detta. Och det, om vi återgår till hur man sköter bokföring med det här då, så då använder vi någonting som heter PE Accounting. Så att egentligen allting vårt bokförs per automatik. Det är deras nisch. De har försökt att se till så att man kan göra allting automatiskt. Så att när någon
beställer så går allting vårt in i bokföringen direkt också. Så att, ja. På den nivån är vi nu. Alltså det, och där var vi inte från början. Alltså om man säger till automatiseringen. Även det här projektet har vi brutit ner i mindre delar. Vi började liksom, vad är det minsta vi kan göra? Vi behöver ett registreringsformulär. Vi vill kunna ta betalt med kort. Okej, okay, då gör vi det. Men vi registrerade fortfarande de uppgifter som behövdes manuellt. Men nu, ju längre tiden har gått, desto mer integrationer har vi liksom kunnat bygga och kolla upp bolagsuppgifter så att man inte behöver ange allting själv. Och bara, jag tror inte ens jag nämnde det, men lite kort, lejnummer, det är alltså ett nummer som man behöver, ett ID-nummer, ett globalt ID-nummer som man behöver för att kunna handla med värdepapper inom EU. Så att man skulle kunna säga det. I ett företag. Man skulle kunna säga det som ett, det i Sverige vi har är ju organisationsnummer, men det här är mer en global standard och i EU är det lag på att ha det. Mm. Jag är alltid intresserad, det är alltid kul att höra lite teknikstack och så. Du behöver inte outa exakt den här om du inte vill, men jag tänker om du skulle bygga det här idag, och du har ju nästan byggt det här idag, men liksom, vad skulle vara din go-to-stack om vi tittar fronten till backend och liksom driftsättning och hela faderullan? På sistone så har det blivit så att jag går väldigt ofta till Next.js och ja, det blir det ju indirekt React och för ett frontend, och det brukar jag hosta på Vercel. Och det finns ju andra sådana här, så det är, om vi pratar om att skeppa saker enkelt och snabbt, så Vercel eller Netlify och de här som är så himla smidiga. Startar man ett Next.js-projekt och kopplar det till ett repo på Git någonstans, så kan du ju liksom koppla ihop det med Vercel och trycka på deploy, och sen så har du i princip en preview-miljö och en liksom okay. Allt möjligt direkt. Så de har egentligen löst den delen, och där har vi idag frontendet för den här sajten. Sen så använder vi ett headless CMS som heter Contentful. Där egentligen det fungerar som de flesta CMS för den som använder det och är en redaktör och fyller i saker. Men utåt sett så exponerar man ett API så att man kan hämta data därifrån. Så att det gör vi nu, hämta datan, och då gör vi just nu det från mellan servrarna. Så vi hämtar från på server side i den här applikationen, så hämtar vi datan från det andra API:et och renderar från servern. Och det var också i teori om att kanske få lite SEO-fördelar för att rendera ut innehållet som text direkt. Liksom. Mm. Men sen, det är ju liksom en del i det. Sen har vi ett backend som liksom sköter alla de här sakerna med signeringar och sånt där. Och där använder vi oss av Lambda. AVS, eller egentligen, vi använder ett ramverk som heter Serverless Framework som gör det lite enklare att sätta upp de här sakerna. Och från början så hade vi en DynamoDB som också är AVS för databasen, men ju mer saker vi har kopplat på så har vi börjat migrera över till en relationsdatabas via Amazon också. Och hela det här att köra function as a service-grejen på Lambda på AVS, det är helt enkelt för att få det enkelt och smidigt, och använder ni step functions och sådana här saker också för att liksom kunna hålla flöden igång under längre tid och sådär, eller det är inget behov ni har att liksom? Nej, inte som jag har inte suttit med de delarna jättemycket själv, eller lite grann, men så det är ingenting som jag faktiskt känt till. Men lite spännande, jag tycker den här fronten du pratade om då,
Next.js och det är själva klienten och sen så pratar den då med Contentful som jag förstår det i mångt och mycket i backenden. Yeah. Bara få säga det och förklara headless CMS för jag tror inte vi har pratat så mycket om det. Vi kan nog komma in på det för vi har en intervju med Niklas Emer vi bokat här som har jobbat ganska mycket i Contentful och det är ju kort och gott, du får ett API med din data och så kan du jobba det mot API liksom. Verkligen, alltså det är ju precis så som utvecklare så är det, du får egentligen fälten som en redaktör har fyllt i som ett API-svar och du definierar lite hur du vill att det här API-et ska se ut inifrån. Så att du som utvecklare kanske gör själva konfigurationen i Contentful, men sen så kan du ha en redaktör då som typ, alltså om man tar WordPress till exempel som många är vana vid så är det ju, alltså för redaktören så blir det ungefär likadant. Du loggar in och sen så fyller du i fälten för de olika sidorna eller vad man nu gör. Och sen så som utvecklare så får du liksom en endpoint som du kan hämta ut den här datan ifrån. Så absolut, och med Lambda-funktionerna så är det ju samma sak där egentligen att det vi gör utåt är ju ett eget, alltså ett API för oss själva. Så att vi har ju byggt det på API:er för att egentligen inte vara så beroende av vårt fronten. För vi har faktiskt, även om vi bara har haft den här tjänsten i ett år, så har vi byggt ut frontenet också. Mm. Och det finns ju många andra fördelar med att kunna ha API:et också. Som att, till exempel så när vi byggde Stilla så gjorde vi... Då byggde vi det på ett API för att vi skulle kunna få utvecklare att bygga egna appar eller tjänster mot vår app. Liksom. Även om vi kanske initialt inte hade tänkt att släppa på folk direkt så byggde vi det så för att vi skulle ha möjligheten att göra det framöver. Bra. Du har kommit in lite frågor, eller en fråga har kommit in. Vi ska se här från. Det är Tamim som undrar här. Vad var det som ledde till att du tipsade din bror om programmet på LNU? Ja, men alltså jag tycker att det var så himla bred utbildning. Det finns ju, alltså det finns ju dels, man lär sig väldigt mycket hands-on, i alla fall så som det var när jag gick. Jag vet inte, ni har ju säkert förändrat det här massor sen jag gick, men när jag bara läste igenom lite, gjorde jag innan han sökte i alla fall, så tyckte jag att det var hyfsat likt. Och jag, som utvecklare så gör jag det visen att man, jag tror att man lär sig mest av att liksom, koda. Det liksom, sen så jag tycker att det fångade in väldigt mycket och att man hade både perspektivet av jag jobbar i projekt, lite frontend och lite backend i alla fall på den tiden. Och testning och allt det här liksom. Som jag, för jämför man det med kanske mer traditionella, du får rätta mig om jag har fel nu, men om man ser mer ingenjörsutbildningar som man liksom på KTH och sådär, då jag upplever att de jag har jobbat med på olika ställen har mer teori, men det tar mycket längre tid att göra saker och blir inte riktigt den här doer-grejen. Sen är det såklart, alla problem är olika. Det ena behöver inte vara bättre än det andra. Nej, det är ofta lite olika roller också kan jag säga. Att har man en civilingenjör i datateknik, ja, men då kanske man också har en tanke om att antingen ett gå vidare och forska inom universitetsvärlden, alternativt kanske hamna på en forskning- och utvecklingsavdelning på till exempel Ericsson eller Saab eller någonting där den här kanske mer teoretiska kunskaperna inom matematik, fysik och så vidare blir viktiga för att kunna liksom verkligen, verkligen gå på djupet i vissa problem. Men att komma ut från en sån utbildning, då kanske man har läst 4,5 år, men jag skulle nog tippa på, och jag tror inte jag har fel om jag säger att ni som läser i årskurs 1 idag har läst mer programmering nu än vad man gör på den typen av civilingenjörsutbildning. Så att det är klart att ni blir raskare i fingrarna, det så är det bara, och det är väl vad jag hör de flesta arbetsgivare säger också när studenterna kommer ut, att man blir väldigt nöjd med att de kan börja jobba ganska omgående sådär. Sen är vi ju inte heltäckande såklart. Det finns mycket luckor att fylla i efterhand. Men man kan börja någonstans. Man får grunden liksom. Och det är väl, jag tittade lite på den här intervjun ni hade med skolplattformen. När de
jag säger det här med att skaffa en mentor och så där. När jag började på byrå, då var det så att man fick en mentor tilldelad sig, men det är inte dumt att själv, om man inte får det, liksom, att man ändå hittar någon som kan guida en. För det, jag tror inte de flesta arbetsgivare, det är ingen som förväntar sig att tar vi in en som kommer, liksom, har precis studerat det här, den kommer inte kunna lösa alla problem helt och hållet. Och det kanske inte en senior heller gör, för den delen. Men nu tappar jag nästan bort mig. Absolut. Och jag tänker vi ska börja runda av. Det har gått en timme här snart. Jag sa vi kör i 20-30 minuter, sa jag till Isak. Men det misstänkte vi nästan båda två att vi inte skulle kunna hålla. Men de här studenterna nu då, din bror inkluderat här, som går i årskurs 1 eller kanske årskurs 2 eller någon annan årskurs här som tittar på det här. Vad skulle du vilja skicka med dem, liksom, dels till studietiden och efter? Har du några kloka råd att ge? Ja, nej men alltså, jag tror dels det här med att göra saker och skeppa, och det gäller även under studietiden när ni gör så här, alltså projekt, som jag vet ju att ni har projektkurser och att i vissa kurser så kanske det avslutas ibland med ett projekt. Varför inte köpa en domän och lägga ut den då? För det kommer kunna gynna er på många sätt. Kanske har man tur så kan det bli en jättebra tjänst som folk gillar att använda, och i annat fall så kanske det är någonting som man kan visa upp för en arbetsgivare. För i många fall som utvecklare, så när man söker jobb, alltså att du har pluggat, det spelar ingen roll liksom, egentligen. Det är i alla fall inte det primära man tittar efter, utan man tittar på vad kan du. Och det kan man antingen resonera sig till, eller så kan man visa att jag har gjort det här och prata runt det. Så att det skulle väl vara nummer ett, att liksom bara göra saker. Men också att, jag tror, om jag inte minns fel, så brukade Mats säga keep it simple, stupid, va? Jag har för mig att det är från honom jag har fått det. Och det sitter i fortfarande. Precis. Håll det lätt. Liksom. Det är så... Så också utvecklarsyndrom. Typiskt att man bygger liksom ett rymdskepp in liksom som första version av någonting. För att jag tänkte att jag ska göra det här och det här och det här. Jag kan inte lansera innan allt det här finns. Man bryter ner det till små delar och försöker att lansera någonting. Och sen en sista grej skulle jag nog säga. Det gäller nog både egentligen i skolan och i arbetslivet och generellt. Och det är att våga fråga om saker. För man kan, antingen så kan man bara nicka med och låtsas som att man förstår, och så förblir man dum, eller så kan man fråga och så är man inte dum längre. För det är det snabbaste sättet, som jag i alla fall har lärt mig på, det är att fråga, oavsett om det är en dum fråga. Så vara lite prestigelös i det, att ja, jag vet inte allting om frontend-utveckling eller backend-utveckling eller den ena, alltså det finns så många olika fronten i sig kan man ju dela in i, om det är performance eller tillgänglighet eller SEO eller vad det är, och de sakerna jag inte kan, då försöker jag fråga någon som jag vet kan bättre. Och Mats hälsar här, han har väl gjort en omskrivning av det klassiska då, keep it simple stupid, så han kör med keep it simple student. All right. Jag brukar faktiskt skippa den sista delen. Jag brukar säga keep it simple. Men för att hålla det som Mats, som jag trodde att Mats sa det, så var det så. Precis. Isak, det har varit jättetrevligt att få den här timmen med dig. Hur når man dig? Hur följer man dig om man vill veta vad du kommer att ta dig an framöver? Alltså jag finns nu på de allra flesta ställena. Jag är inte superaktiv när det gäller att skapa content själv för sådana här på Twitter och sånt där. Men jag finns på Twitter med mitt efternamn som tagg, och jag finns på GitHub som mitt efternamn fast utan ringen på H-et. Annars så kan man lägga till mig på LinkedIn eller skicka någonting där eller mejla på
isak@netlay.se är en bra just det. Yep. Adress. Precis. Tack så jättemycket och lycka till med alla projekt du kommer att ta dig över framöver här. För jag misstänker att vi sätter nog inte punkt med Netly, va? Utan jag tror att det kommer att fortsätta. Nej, det kommer nog säkert komma massa olika grejer. Och jag tror att vi hann med ungefär hälften också. Det är nog så. Ha det så himla bra. Du får väl komma tillbaka någon dag kanske, så får vi se vad som händer. Ja, publiken får rösta. Ja, precis. Du får klicka gilla i kanalen. Gör det. Gilla, subscriba. Vi brandar om. Den här YouTube-kanalen som det här sänds på kommer vi att satsa ganska så hårt på framöver. Vi kommer att ta in alla föreläsningar och allting in i den här kanalen. Vi kommer att kanalisera till en kanal på YouTube. Det har blivit mycket lättare nu än vad det var för 10 år sedan när vi började. Så att, bara kör igång och likea och prenumerera, så kommer det mer sånt här content framöver. Ha det så gott. Tack så jättemycket, Isak.